الو، اه برو يا بنت، تري فيكور يا سوا بات من فهم در لاكس بريدون ودو. لسنا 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 دارت فو بيت وات برو وي ار سايز تدت اي ويل فاوند يو اند اي ويل كيل يو. Vem gav dig körkortet, bre? Tjena allihopa och välkomna till en helt ny video på våran YouTube-kanal. Det är vi som heter min fucking bror. Vi snackar som om vi är på radio eller någonting. Shoutout till Power Hit Radio där. Tryck in den bara. Tryck in den bror. Välkomna till våran YouTube-kanal. Det är jättetrevligt att vara tillbaka och leverera en skön, skön video till er allihopa. För vi älskar er alla. Den här videon vi ska köra är gissa kändisen. Akinator ungefär. Josef, kan du snälla förklara lite? Vi har vår programledare generalen. Som vanligt. Hej. Värsta fjanten. Ja. I alla fall, han ska tänka på en kändis. Vi har 10 frågor vi ska ställa honom. Och han får bara svara ja eller nej. Och då vi alla ska gissa på en varsin. MLB mot generalen. Exakt. Så det... Ni kan köra där hemma med era vänner. Det är skitkul. Shoutout till kranen som lärde mig det här spelet. Kranen? Vilken kran, bror? Plug. Plug, min bror. Plug. I alla fall, let's go. Är det en kvinna? Nej. Okej, det är man. Men ey, vi måste skriva våra namn. Så att folk vet man. Vilka vi är. Jag skriver Hassanito. Josef. Josef. Ghost. Så vi heter så här nu. Bor han i USA? Nej. Han är inte från USA. Fuck. Är det en skådespelare? Nej. Är det en atlet? Ja. Är det en fotbollsspelare? Ja. Är det La Liga? Ja. Okej, kolla bak den här nu. Filtreringen. Är han från Spanien? Ja. Han är från Spanien, ja. Det kan vara Ramos. Vi kan utesluta alla de andra. Vi har... Är han aktiv? 1, 2, 3. Okej. Okay. Vi har 3 frågor kvar. Spelar han fotboll idag eller är han pensionär? Ja, spelar. Han spelar. Okej, okay, nu får fram laget om han spelar Real eller Barca. Han spelar La Liga, han är från Spanien. Fråga om det är Real. Och det är en aktiv shuno. Spelar han i Barcelona? Nej. Musti, du måste filtrera den. Det är sista, va? Ja. Han är från Spanien, så det är inte Modric och grabbarna. Inte Benzema. Men vi kan inte säga att det är Real, tänk om det är Atletico Madrid, tänk om det är Diego Godin. Ska jag säga såhär då? Ska jag säga såhär, har han vunnit Champions League? Du borde sagt, har han vunnit Champions League? Okej, jag ändrar till bara. Nej, men båda inte. Har vunnit, Barca och Real har vunnit. Ja, men då vi vet att det är dem. Du kan inte ta någon från Espanyol. Okej, men fråga om han vunnit Champions League. Sen vi får alla gissa på en varsin. Han sa att han är aktiv. Se, är han från Real Madrid? Fråga Real Madrid. Är det från Real? Ah. Det är från Real. Okej. Okay. Vilka spanjor finns det i Real? Carvajal. Är han spanjor? Ja. Okej, grabbar. Låt oss börja en summary. Det är en man, han är inte från USA, det är inte en skådespelare, det är en atlet. Mm. Det är en fotbollsspelare, spelar La Liga och han är från Spanien och han är aktiv just nu. Och han är inte från Barcelona, han är från Real Madrid. Vilken fotbollsspelare är det? Helt ärligt, jag tror det är den här. Okej, okay, då du klipper. Det här är min gissning. Då du får gissa Carvajal, Hasse. Kör, jag har sagt Ramos då. Okej, okay, vad gissar du? Vad finns det mer? Det finns Isco. Isco Carvajal bara. Säg att han sitter i bänken och grejer. Bänkvärmare. Du sa han är aktiv i Real. Ja, han är med i Reals trupp. Säkert någon av de nya Vinicius. Asensio. Han är från Brasilien, Vinicius. Asensio. Gör er en spinnare, alla. Jag har gissat. Isco. Jag har skrivit Ramos. Fel allihopa. Va? Asensio. Asensio. Det var det jag sa, alla. Jävla skräp. Bro, om du vill, ta med typ så här Susan Boyle som har varit med i British Got Talent, så här, som är jätteokänd. Man tar någon stor kändis, la. Varför ska jag göra det? Fucking shuno, han ska fucka allt. Han ska alltid få till mer fotboll, bre. Hade ni frågat position? Men bror, snälla. Bror, ser du som att jag kan fotboll? Det är 10 frågor, vet du hur svårt det är? Det är 10 frågor, det är svårt. Okej, kör. Bak den här, grabbar. Är det en kvinna? Nej. Det är en man. Fråga om det är någon som sjunger. Är den artist? Ja. Så ja. Kolla vad fint. Titta vad fint. Bror. Ja. Oj. Vi håller på. Vad fuck är det du gör alltså? Jag vet vad det är. Det är Bowser Jr. Så det är bort han snabbt. Det är man, det är artist. Det är en man, det är en artist. Är han från Europa? Ja. Okej, skön valla. Är det R&B? Genren han, alltså. Han är artist. Bror. Är det R&B? Vad gör han för slags musik? Vadå, han är artist. Walla, jag vet inte, jag ska kalla det här, men R&B, Är artisten från Frankrike? Nej. Fuck. Fan, jag trodde det var Matt Gunsson. Är han från England? Nej. Oj, jävlar. Jävlar. Den är fråga Sverige. Han är från Sverige. Om man inte tagit en fucking tysk artist. Merro. Är han från Tyskland? Nej. Varför? Dachri, sista det. Är han från Sverige? Ja. Sist Sverige? Jag har två frågor kvar.
Oh my god. Ah, fråga om han är utlänning eller svensk. Ja, ah, fråga om han är utlänning, då säger han svensk. Är det en utlänning? Nej. Då de är Victor Leksell och grabbar. Ja. Molly Sandev. Men bror, nej men sista frågan. Nej, wallah, han är äcklig bror. Hans utlänning, vet du, han säger ja, men Drillo är inte utlänning. Jo, han är det. Han är invandrare. Nej. Emin är en invandrare. Det är en man, det är artist. Han är från Sverige. Och han sjunger såhär R&B. Kan det vara Victor, det är svensk. Det är Victor Leksell, eller? Vilka mer finns det? Har jag en fråga till, eller? Ja. Vänta, Petter, är han utlänning? Skulle jag? Nej, det är inte så. Försök att få fram en i vilken stad, kanske. Vi kan han. Vilken stad, bra. Men fan, jag bryr mig inte vart han bor. Jo, jag bara, jo. Om han är från Stockholm, vi kan utesluta alla andra städer. Vilka är från andra städer? Jag ber sig till mig. Fan vet jag. Ja, då så, mannen. Han är från Stockholm, Josef. Men det roliga, det är säkert Drillo. Nej. Fråga om han vinner Petre guld. Det är bara Drillo som har vunnit Petre. Ey, mannen, du är tjock dräng. Ja, Palle, vi ser. Oh my god, om du har tagit en av dem där, jag kommer döda dig, alltså. Vilka? Jag ska inte säga. Dachri, vi är samma lag! Nej. Ey, är du dräng, mannen? Vi spelar samma lag. Nej. Du är fett särskadad, alltså. Jag tänker. Bror, får jag ställa sista frågan? Den här personen jag har, som sjunger. Jag har bra. Fråga om han är under 30. Är du seriös? Fråga om han är under 30. Vem är över 30? Lita på mig. Fråga om han är under 30. Är han under 30? Ja. Okej. Bra. Nu är vi utesluter Petter. Vi utesluter Mange Schmidt. Vi utesluter Magnus Uggla. Alla de där. Det här är svenska stora artister, alltså. Hur gammal är Victor? Victor, han är 24, tror jag. 24, 23. Fuck, jag kan inte svenska artister, bro. Man tror jag lyssnar på svenska låtar. Nej, Musti, gör det, valla. Då är det hans fel, då vi kan skälla ut han. Varför? Det kan inte vara Drillo Bram, han är invandrare. Han sa nej, det är ingen invandrare. Okej. Kalla mig inte invandrare. Det är ingen invandrare? Nej, ja, det är inte som Victor Leksell och grabbar. Han är svensk, han är rappare. Nej, det är R&B, han är rappare. Han är rappare. Han är rappare, hiphop. Jag sa, det är inte R&B. Jag kan ingen bra, här är Victor, kära. Han sa ju nyss, vad räknas Einar som? Det betyder det är Einar, bra. Det är inte Einar. Einar är rappare. Är det Victor? Ja, yes, jag fick, har jag fått poäng, va? Vi är samma lag, du vill inte vara samma lag. Nej, jag fick, du får ett. Bra, jag ska Victor. Chilla ner dig. Chilla ner dig. Ja, bra, kan ta det nu. Är det en skådis? Ja. Är det en man? Ja, förlåt, Josef. Är det en man? Ja. Är han mörkhyad? Nej. Är han med i Expendables? Nej. Ja. Vet du många jag tog bort där eller? Ja. Grabbar, det är inte Jason Statham, det är inte Sylvester Stallone, det är ingen av dem. Jag rensade hela Expendables åt er, valla. Är han från Amerika? Ja. Okay. Det är inte Jim Carrey. Det är inte Jim Carrey, det är inte Idris Elba, det är ingen. Han är inte där. Från Amerika. Sean, mot Jim Carrey. Jim Carrey från Kanada, bram. Ja, det kan inte vara Jim Carrey. Fattar du? Jo, det är Amerika, bror. Ja. Kanada, Amerika. Ja, nej, jag menar du säger USA, bror. Han men, från USA. Är lika bra att vi tar Amerika, då vi tar bort hela USA. Tänk om man säger, han är inte från USA. Då vi kommer gissa på Europa, vi kommer gissa på Afrika, bror. Vi kommer ta bort tre gissningar, valla. Hellre än nu. Men vad han sa? Han sa en grej, Josef kommer bli arg. Det är någonting med Josef att göra. Nej, man. Nej, det går inte. Gör han komedifilmer? Alltså, är hans scen komedi? Nej. Jag kollar på action. Men fuck gillar jag bara. Är det många skådisar från WWE eller? Nej. Ingen av dem. John Cena. Batista. Han har inte gjort så många. Han gjorde nu. Han gjorde nu en My Spy, den ute på Netflix. Skräp. Mark Wahlberg kanske. Fråga ålder, han måste under 30, över 30. Nej, inte 30, 30 är för lågt. Under 40. Är han över 40 år? 100%. Okej, 100% betyder han är gammal, bror. Har han gjort film med Mark Wahlberg? Nej. Grabbar, jag tror det är Gandalf. Ta bort alla grabbar. Ta bort alla. Kan man säga karaktärens namn om man inte kan hans namn? Ja. Nej. Har han varit med i Sagan om ringen? Nej. Fuck me dead, alltså. Ja, det är GG, grabbar. Hur fan ska vi hitta det här? Okej, skådis, man, ej mörkhyad från Amerika, inte komedi. Han är över 40 bass och han har inte gjort någon film med Mark Wahlberg. Och han är inte med i Sagan om ringen. Du kan slå mig efter det. Jag är 100% i Batman-grabbarna. Jag sa det i DC. Jag sa på aldrig DC. Är det Tom Hardy kanske? Han är inte från Amerika. Han är från Australien eller? UK någonting. Tom Hardy. Han har dialekt i alla fall. Okej. Jag vet inte liksom. Jag vet inte. Får vi två extra frågor? Jag vill ha en lite inside. Ha. Han har tilldelat 5 Oscar-statyer. DiCaprio. Tilldelat? Gärna han har gett ut. Ja, det är Tom Hanks. Varför ska jag bli arg på Tom Hanks? Det är en fråga. Varför ska jag bli arg? Han har tilldelats 5 olika statyer. Okej, men varför ska jag bli arg? Det kanske är tilldelats, det betyder att han har fått. Ja.
Ja, bro, det, varför ska... det är han, bror. Det är Tom Hanks, bror. Det kan inte vara någon annan. Han har inte fått fem. Han har fått fem stycken. Bror, det är de enda som har fått fem stycken, det är Tom Hanks. Men varför ska jag bli arg? Han har inte fått, han sa han har tilldelat, han har gett ut fem stycken. Nej, nej, hade han sagt nominerat, det skulle vara annan, men han sa tilldelat. Tänk, tänk Tom Hanks, vet du vem mer det finns? Grabbar, det finns... lyssna på vad jag säger, Oscar statyer. Ja, det är Oscar. Han har fått statyn. Men det är inte bara för skådespeleri. Ja, det är mer. Det kan vara regissör. Det kan vara... Oh my god, jag vet vem det är. Vem? Vad heter han, ja? Fråga. Är du äcklig, Allah? Ni är samma lag, Dakhri. Tjock dräng människa, Allah. Säg inte till han. Varför ska du så bli arg? Nej, jag säger inte till han. Tror du den här prutsar han? Varför ska han bli arg? Nej, men jag säger, tror du den här prutsar han? Nej. Nej, kanske. Nej, för han sa han bara... Peter Jackson. Steven Spielberg. Men ja, för han kan inte såna, bror. Han har sökt ju. Optimus Prime. I am Optimus Prime. Men varför ska jag bli arg? Alltså Josef, är du seriös? För Josef kan inte den här. Aha! Men då jag kanske är den här då. Eller? Sönder, bro, jag säger Tom Hanks, bro. Vem vill ni säga? Eller Hans Zimmer kanske. Ja, jag skulle väl. Han är från typ Belgien eller något. Någon som jag inte kan. Vet du, vem kan jag inte? Vem kan jag inte, Dakhri? Testa, skriv Peter Jackson. Nej, omöjligt. Inte fem stycken, bro. Fem, alltså vet du hur mycket fem Oscar är? Men bror, han är executive producer, han är regissör, fattar du? Han kan vinna för allt. 3, 2, 1, Peter Jackson. Tom Hanks. Nej! Bobo, vad nära jag var! Det är han jag tänkte! Nej! Jag vet inte så med längre än honom. På gud, Quentin Tarantino, jag menar han, för han har gjort skitmånga filmer med honom. Han är så grym. Ingen fattar, han är skitbra regissör. Nej! Kan jag ändå få för den, snälla? För jag är skitnära han. Clint Eastwood, är det han som är med i Million Dollar Baby, eller? Han har bara gjort westernfilmer. Han liknar han. Jalla, vi kör. En sista. Wrap it up. Vi gör sådär att vi visar först till oss själva, sen vi pratsar han. Är det en skådis? Ja. Är han mörkhyad? Ja. Är han från USA? Ja. Ja. Är han artist också? Det finns inte många. Nej. Jo, det finns R. Kelly, det finns... R. Kelly? Bror, av alla människor du nämner R. Kelly. What the please. Fuck? You're killing me with this You're killing me, man! Jag tror det är de här Wakanda-grabbarna. Wakanda forever! Jag tror Michael B. Jordan eller den andra. Är skådisen över 35 år? Ja. Okej, då vi kan ta bort alla de där. Gör han mest komedi? Kevin Hart, Will Smith. Denzel Washington, Michael, Samuel L. Jackson. Vad heter han? Michael... Michael B. Jordan. Nej. Mike Wallace. Vad heter han, Wallace? Nej. Vem menar du? Michael Lawrence. Martin Lawrence. Men Kevin Hart, är inte han under 35? Nej. Catwoman. Komedi. Titta vad fin smiley gubbe. 1, 2, 3, 4, 5. 5 va? Det är så 6 stycken. Skådis mörkhyad från USA, inte artist, över 35 år komedi. Är han känd för komedi, menar du? Ice Cube kanske. Han har gjort många actionfilmer, han har gjort. Ja, jag tror mycket. Han har gjort, bro, 21 Jumps. Det är komedi det där. Men han är ingen artist, så det kan inte vara Ice Cube. Ja, det är sant, true. Kevin Hart är artist. Det han är inte känd för det. Hot Chocolate. Han är inte känd för det. Ice Cube är känd för artist. Ice Cube var artist, och sen han blev. Frågan är han blev känd, alltså om han blev känd efter 2017 eller innan. Eller 2015. Skön. Är den här personen med i Death at a Funeral, filmen? Uff. Så du många raderar där, eller? Det är mycket skådisar där. Gå in och kolla. Nej. Inte mer från Death at Funeral. Så det är inte Kevin Hart, det är inte Martin Lawrence, det är inte Chris Rock. Oh my days, man tog bort alla. Jag tror jag vet vem det är. Mm. Vänta. Ja. Jag vet. Men vi gör en fråga som inkluderar han och några till. Ja, Bad Boys, eller? Nej, det är bara han och Martin. Martin räddar med Death at Funeral. Då har vi Samuel Jackson. Han är komisk. Samuel L. Jackson. Vi har Will Smith. Mm. A double dude! Say one more time. Ja, så nånting sen var tror du? Shit. Vi borde få hjälp av tittarna, ja. Vad tror ni det? Hur vi kommer ta och köra? Kommentera där nere. Medans ni kollar på det här om ni tror någon. Jag är redo att gissa. Kör du ner, ställ frågor. Okej. Låt oss snälla. Har han gjort serier? Ja. Ja, men då så. Vi kan gissa. Samuel L. Jackson har gjort serie. Ja, men fortsätt. Denzel har inte gjort serie. Nej, det är inte bra. Jag tror inte det.
Ett. Vad är en till fråga? Nej, bro, vad gör det bra? Vi ska fråga. Vet du vad? Vi kan, vi kan, vi kan, vi kan pippa dig. Jag är med, fokus på mig. Bara för att, vad är en till fråga om vi ändå ska gissa? Vad är en till fråga? Nej, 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 grabbar, grabbar. Var självsäkra. Var män. Och säg nu vem det är. Kör, var du man. Will Smith! Är det Will Smith? Så jalla, den här mangrejen, bror, gå sätt dig, bror. Jalla, vi måste gissa nu. Nu har jag ingen fråga mer. Allt är ditt fel. Du fucking... Sitt gatt, bror. Okej, okay, men om ni är så smarta, vem är det då? Nu kan vi inte, för vi har ingen fråga kvar. Ah, men vem är det om det inte är Will Smith och han har gjort serier? Tänk nu. Grabbar. Oh, det är sant. Mm. Du beskriver bara, han har inte gjort filmer. Nej. Nej. Chris Tucker. Chris Tucker. Han har inte gjort serien. Ja, han är med i The 34. Han har inte gjort serien. Rush Hour alltså. Cat Williams. Han har inte gjort serien. Han har gjort serien. Vilken? Han har gjort serien. Vilken? Jag vet inte, han har gjort någon typ av serien. Han har gjort film också, komedi. Nio. Cat Williams. Vad har gått? Han har power. Power. Och du? Jag vet så. Oh! Fuck det här spelet. Vem var det? Terry Crews, man. Vänta, fort är han med i Expendables. Åh! Ut! Ut! Mamma sen! Det var förra. Fuck! Jag frågade om Expendables, men det var förra. Tack för att ni kollade på den här videon. Följ oss på alla våra sociala medier. Prenumerera, subscriba, follow oss på alla våra sociala medier. Sätt på din klockan. Shoutout till våra digerare, Sid Bonif Dug. Shoutout till Sid Walla. Och sen vet ni vad ni gör? Vad? Outro. Avsluta bara, bror. Ja, avsluta bara, Walla. Det är samma, Walla. Vad fan var det där? Vad är det? Ja, vad är det? Jag vet inte vad det där är. En utbildning vi alla hatar er. Vad är större cykelhjälmande som sagt? Men det finns inte. Vad är det? Vad är bättre hårdväxt?